Man kan inte bara köra på att Artifex är deras bra boxar. Ja, det är tur igår i och för sig. En till träff till Vancouver. Rookie-kort, Jake Virtanen. Och base. Träff till Florida. En Young Guns på Sam Britton. Ja, det har varit väldigt dålig blandning av lag i den här boxen i alla fall. OPG rookie-kort till Boston, Jonas Kimpainen. Och base. Träff till Carolina Hurricanes, Noah Hannifin, rookie-kort. Och base. Ja du, det är Vancouver igen. En Young Guns på Hunter Shinkarik. Det är en av de bättre rookiesarna i serie 2 i alla fall. Och sen är det bara base. En träff till Tampa Bay, canvas på Ryan Callahan. Och base. Nu har vi något lite tjockare i alla fall. Vi ser. Till Chicago, Ryan Hartman, rookie jersey. Och base. Chicago och Vancouver har ju rensat rätt bra med antal kort i alla fall. Och vi avslutar med ett OPG-kort till Sabres, Ryan O'Reilly. Och base. Och